Ja, då är det strax dags. LF Basket på besök i Borås och Dan Turesson. I LF Basket, det är ju aldrig några lätta matcher mot dem. Nej, de tillhör ju Sverigeeliten i alla år. Alla kräver att de ska vinna och de har ett hårt tryck på sig själva och de kan hantera press på ett bra sätt. Men vi är inte rädda. Jag pratade med Pat Ryan här innan och han har ju sin son Kristoffer med här och han är rädd för honom helt enkelt. Ja, jag kommer ihåg förra året och låg under med 9-0 och då hade hans grabb gjort 9 poäng. Så jag sa att hur känns det att coacha då? Först är du glad för grabben att han gör 9 mål, sen har du coach för det andra laget. Så att... Det är lite kluvigt. Jajamän, men han... Jag tror på något sätt hemmaplan väger tungt. Det verkar så. Luleå har 3-1 och vi har 4-0. Ja, men Luleå har mött Norrköping, de har mött Sundsvall och de har mött tuffa lag. Och jag tror sist när vi hade en 5-6 raka hemma, om inte jag missminner mig, så var det Luleå som förstörde för oss. Vad ska vi titta här nu på idag då, Dan? Vad är det Borås behöver göra? De ska fortsätta de gjorde senast. Jag tycker att våra finska kille Arnen ska komma igång lite mer i början av matcherna. Blir det han som tar Kristoff för Ryan, tror du? Ja, det tror jag. Och sen tror jag också att Miller lite grann kanske inte behöver producera så mycket mål. Sist när vi var här så var han enastående. Men frågan är om man gör samma match 2 gånger på raken. Det verkar som de sa. Då sa ju Gigi Miller på presskonferensen efter att gör inte jag så gör Chris. Och så var det ju match. Ja, Chris, du mot Nässjö gjorde 30 poäng och 15 returer. Det var fantastiskt. Att någon kliver fram. Jag tror på Viktor Grönte då. Okej. Och resultatet? Ja, vi vinner med 4 poäng. Lite mer försiktig. Ja, jag var lite försiktig då. Vi får se. Jag var ju bara 30 poäng till sist. Thank you.
97-78 i Borås favör. Danne, om jag hade sagt att det skulle bli 19 poäng i övervikt till Borås, vad hade du sagt till mig då? Aldrig i livet. Nej. Du tippade 4. Ja, jag kände att det var obehagligt. Du vet, ju närmare, varje gång man vinner blir man närmare en förlust. Ja, så är det. Men samtidigt, det är ju detta att det var ju närmare 30 poäng, ja. Seger än 10. Vi slarvar ju lite grann, men ändå vinner med 20. Nej, om man tittar på tavlan lite grann så är det ju då 8 spelare i Borås som går runt, ja, på poäng och 5 i Luleå. Ja, det brukar... Christopher Ryan gör 25. Ja, och han spelar ju egentligen med oss. Ja. I och med att farsan coachar, så att vi kan ju ta dem 25 han också. Han var lysande. Ja, han är bara hela det laget. Men vi har ju... Idag tycker jag Fredrik Andersson gör en fantastisk match från bänken. Gränte gör en bra match i försvarsarbetet. Snabbt spel. Ja, vad det är roligt. Visst. Och 1300 personer nu igen, så att det... Ja. Jag tror det kommer fler. Det är... Ja, men det är roligt och samtidigt... Tycker jag en sån som Chris McKnight som har så mycket energi. Ja. En kille som bjuder på sig själv och verkligen, det var han som fick igång oss i andra halvlek. Mm. Ahonen. Han är grym. Han blir bättre och bättre. Ja, han tar ju för sig mer och mer, så att, och jag tror inte alla som begriper basket så där, men han gör så mycket jobb i det tysta och samtidigt producerar han 16 poäng. Han levererar mycket. Ja, mycket assist. Ja, han är fantastiskt. Vi ser fram emot nästa. Ja, då kommer jag. Tack så mycket. Tack, tack. Återigen, vi har ju ännu så länge inte fått uppleva en förlust den här säsongen. Och vi är ju naturligtvis oerhört glada för det och tacksamma. Denna matchen hade jag liksom lite förväntningar på att det skulle bli spänning in i slutet. Men vi lyckades ju hålla ett avstånd som kändes ganska tryggt. Sådär. Fredrik, vad känner du? Vad var det som inte blev som du hade tänkt? Jag skulle säga att vi slarvar en hel del i sättet som vi vill genomföra matchen. Vi pratar om att vi vill sakta ner Borås och försöka göra runt som så krävs och faula i uppspelet redan tidigt. Och på JJ så vill vi liksom få stopp på honom och tvinga honom till 5-5 halvplan. Det misslyckas vi med kapitalt. Och det får vi helt enkelt gå tillbaka och fundera på varför vi misslyckas. Det är inte en så... Jag tycker inte det är...
om man får använda sina fouls så är det faktiskt en ganska lätt uppgift. Ni visade upp en fenomenalt fin offervilja då. Så här, ni hade dubbelt så många offensiva returer som vi här. Är det något som har varit genomgående hela tiden? Alltså vi har ju kämpat på bra på returtagningen. Vi har ett par stora killar där inne och duktiga returtagare i Logan och Johan framförallt. Vi har varit helt okej med returtagningen i de flesta matcher. Och vi har inte förlorat någon match i år på inställning eller offervilja eller ansträngning. Utan vi har blivit slagna på spelet. Innan matchen så pratade vi om att vi var... Att det är ännu inte så länge inte upplevt en match som du var nöjd med i 40 minuter. Hur många minuter var du nöjd med den här matchen? Jag tycker vi spelade en bra match, mycket stabil. Det var kanske vår bästa match över 40 minuter. När vi kunde gå in i halvtid med en 10-poängsledning och sen dra ifrån också i andra halvleken. Och jag tycker LF, jag har sett vartenda match de har spelat i år och mycket bra och farlig basketlag. Så jag tycker vi är väldigt stabilt och bra idag, offensiv och defensiv. Vi släpper en 78, jag är väldigt nöjd med det. Är det någon speciell sekvens eller någonting som du vill framhäva som var lite nyttigt i matchen? Ja, jag tycker det var i andra perioden. Jag tycker vi lyckades väldigt bra med våra zonförsvar. Vi fick 9-0 eller någonting där, så vi gick en 10-poängsledning. Så vi fick en liten rik som hjälpte oss. Och sen i tredje vi kunde dra ifrån lite mer. Jag tycker den sekvens, de 5 minuter var ganska avgörande, tycker jag. Kristoffer, håller du med där? Liksom, var det som var liksom, det för er? Liksom, att det var den runnen som blev där i zonförsvaret där? Ja, de överraskade oss lite med den där zonen. Och vi får mycket problem med den. Och ja, som man säger, de får en liten run. Och hade de på ledningen, sen behåller de ledningen resten av matchen. Ja. Vad var det som du tyckte annars upplevdes som den stora skillnaden mellan lagen idag? Alltså vi är en helt okej första halv. Det är ganska bra första halv för de gör sitt run där. Men sen så i andra halvleken så sjunker vi ihop lite. Och mycket lätta, mycket misstag, mycket turnovers där i tredje perioden. De är lite tuffare än sådär. Okej, tack Henke. Kristoffer pratar om mycket slarv och turnovers och sådär. Och jag tittar på statistiken så är det inte kanske så här överdrivet mycket turnovers i det här sammanhanget. Men vad tycker du om matchen då? Jag håller med coach här att vi genomgår en bra match. Första perioden var vi kanske inte jättebra, men framförallt då sista 5 minuterna i första halvlek när vi spelar zoner och får stopp på dem. Och sen andra halvlek så lite svag upp ned, men de gjorde 4 poäng i rad, men sen tycker jag efter det så kontrollerar vi matchen och gör ett bra jobb, framförallt försvarsmässigt tycker jag. Offensivt vi gör 97 poäng, men vi kan mycket bättre än så, det låter konstigt att säga dem. Men så, överlag tycker jag vi gör en bra match, och jag menar, jag håller med, LF är ett bra lag och deras record som de hade innan matchen ger mig riktigt rättvisa. Jag tror de kommer vända på det i alla fall. Jag tycker de har ett bra lag, men som sagt, vi är väldigt nöjda med att vi kunde ta en bra seger. Hur nöjd är du med att ta förlorat? Ja, väldigt nöjd såklart. Det är självklart bra att vi inte börjar med 5 raka. Nu är det tufft test på fredag här i Sundsvall. En person som ändrar din ton. Försäljning till det snabba.